Jag måste på er alla människobarnen. Kommer ni ihåg att vi har kommit till kapitel 24? Och farbrorn i Dalarna satt och berättade om Dalälven och hur den hade kommit till. Och den hade just vågat sig ner för Limedsforsen. Och den tyckte den var hög var den. Men då kom älven välbehållen ut för den. Och sen gick det undan med besked. Den grävde ut Malung och Järna och där lyckades den övertala Vanån att förena sig med den fastän den var hela 10 mil lång och hade grävt ut en så stor sjö som Vänjan på egen hand. Då och då tyckte den att den hörde ett märkvärdigt starkt brusande. Nu tror jag att jag hör att Storån håller på att kasta sig i havet, sa den. Nej, sa skogen. Nu är det Storån som du hör, men inte är den ännu framme vid havet. Den har nu fått till sig Skattungen och Orsasjön och därför har den blivit så stormodig att den har företagit sig att fylla hela Siljan. Detta var en glad nyhet för Fulu älv, som den hette fortfarande. Den förstod att om Storån hade förirrat sig ner i Siljansdalen skulle den bli instängd där som i ett fängelse. Och nu kunde den vara säker om att nå fram till havet före ån. Och efter detta började Fulu älv att gå fram mera makligt. Om våren gjorde den sitt bästa arbete. Den steg då högt över skogstoppar och sandåsar. Och där den hade gått fram lämnade den efter sig en röjd dal. På det sättet skred den från Järna till Nås och från Nås till Floda och från Floda kom den till Gagnef. Här var det redan förut alldeles lätt. Bergen hade flyttat sig långt undan och Fuluälv hade så lätt att komma fram att den la bort all broska och började att lekfullt vrida sig i krokar och bukter, nästan som om den hade varit en liten ung bäck. Men om Fuluälv hade glömt Storån så hade inte Storån glömt Fuluälv. Varje dag arbetade den med att fylla Siljansdalen för att kunna komma ut ur den på något håll. Men den låg framför ån som ett ofantligt kar och tycktes aldrig kunna bli full. Storån trodde ibland att den skulle bli tvungen att sätta själva Gesunda berget under vatten för att komma ut ur sitt fängelse. Den försökte att bryta igenom vid Rättvik, men där stod Lerdalsberget i vägen. Så till sist kom den då fram nere vid Leksand. Säg ingenting till Fuluälv om att jag har sluppit lösa ån till skogen. Och skogen, den lovade att den skulle tiga. Storån tog Indsjön med sig i förbefarten och så gick den stolt och mäktigt fram genom Gagnef. När Storån kom i närheten av Mjälgen i Gagnef fick den se en älv som kom flytande, bred och praktfull med ljust och skinande vatten och som sköt undan skog och sandåsar som låg i vägen för den så lätt som om det hade bara varit ett lekverk. Vad är det där för en präktig älv, sa Storån. Men nu hände det sig att Fuluälv frågade just detsamma. Vad är det där för en älv som kommer så stolt och väldigt norrifrån? Jag trodde aldrig att jag skulle få se en älv gå fram genom landet med så mycket styrka och makt. Då sade skogen så högt att båda floderna hörde det. Eftersom ni nu har fällt goda ord om varandra, Storå och Fuluälv, syntes det mig att ni inte borde ha något emot att förena er med varann och tillsammans söka bana er väg fram till havet. Detta tycktes behaga båda floderna. Men det som stod emellan dem var att ingen av dem ville lämna sitt eget namn och ta den andras.
För den skull hade det kanske inte kommit till någon förening mellan dem om inte skogen hade föreslagit att de skulle ta sig ett nytt namn som inte tillhörde någon utav dem. Härpå gick båda in och tog skogen till namngivare. Den bestämde då att Storån skulle lägga bort sitt namn och kalla sig för Östra Dalälven och att Fuluälv skulle lägga bort sitt och kalla sig för Västra Dalälven. Sedan de hade förenat sig skulle de rätt och slätt kallas för Dalälven. Och nu, när båda floderna hade slutit sig samman, började de att gå framåt med en väldighet som inte kunde motstå. De jämnade ut marken i stora tuna så att den blev slät som en gårdsplan. De rusade ut förfallen vid Kvarnsveden och Domnarvet utan tvekan. När de kom i närheten av sjön Runn sögde den till sig och tvingade alla vattendrag i närheten att förena sig med dem. Sedan drog de österut mot havet utan stort motstånd och bredde ut sig som sjöar. De vann stor ära vid Söderfors och stor ära vid Älvkarleby och äntligen nådde de fram till havet. När de skulle störta sig i havet kom de att tänka på sin långa tävlan och på all den vedermöda som de hade lidit. De kände sig nu trötta och gamla och det förvånade mig att de i sin ungdom hade varit så glada åt kamp och tävlan. Och de undrade vart till allt detta hade tjänat. Ja, härpå fick de inget svar, för skogen hade stannat högt uppe på stranden. Och själva kunde de inte vända tillbaka i sin fåra och se hur människor hade trängt fram där de hade röjt väg. Hur bygd hade uppstått ut med Österdalälvens sjöar och Västerdalsälvens dalar. Hur i hela landskapet inte fanns annat än öde skogar och fjäll. Utom där de hade dragit fram i sin starka tävlan. Och så kommer vi till kapitlet som heter på romerska XXX. Och X var ju 10 och 10 och 10 och 10 är 30. Brorslotten, den gamla gruvstaden, fredagen den 29 april. Det fanns inte något ställe i Sverige där Bataki, korpen, tyckte så mycket om sig som i Falun. Så snart som det blev en smula bart på marken om våren begav han sig dit och dröjde sedan flera veckor i närheten av den gamla gruvstaden. Falun ligger i en dalsänka som genomflyts av en kort å. I dalens norra ända ligger en klar och vacker liten sjö med grönskande månguddiga stränder som kallas Varpan. Vid södra ändan ligger en sjöliknande vik av runn som heter Tisken och har grunt orent vatten och sumpiga fula stränder belamrade med allt möjligt skräp. Öster om dalen går en vacker höjdsträckning som på toppen bär ståtlig tallskog och saftiga björkar och har hela sluttningen klädd med lummiga trädgårdar. Väster om staden går också en ås. Högst upp är den bevuxen med fattig barrskog och hela sluttningen är kal, naken, utan träd och gräs som en riktig öken. Det enda som skyler marken är stora runda stenblock som ligger utströdda över den. Falu stad som ligger i dalsänkan på ömse sidor om ån ser ut som om den blivit anpassad efter den mark som den är rest på. På den gröna sidan av dalen finns alla de byggnader som har ett prydligt eller ståtligt utseende. Där ligger de två kyrkorna, rådhuset, landshövdingens bostad, Bergslagskontoret, bankhuset, hotellen, de många skolhusen, sjukhuset, alla vackra villor och boningshus. På den svarta sidan återstår gata upp och gata ner små rödfärgade envåningshus.
långa ödsliga plank och stora tunga fabriksbyggnader. Och bortom gatorna, mitt i den stora scenöknen, ligger Falu gruva med gruvkonster och hissar och pumpverk med ålderdomliga byggnader som står lutade mot den undergrävda marken med svarta branta slaggberg och långa rader av rostugnar. Ja, vad Bataki angår brukade han aldrig kasta en blick åt den östra stadsdelen och inte heller åt den vackra sjön Varpan. Men så mycket mer tyckte han om den västra sidan och den lilla sjön Tisken. Bataki Korpen älskade allt som var hemlighetsfullt, allt som gav anledning till grubbel och funderingarna och satte tankarna i rörelse, och mycket sådant fann han på stadens svarta sida. Det hade sålunda varit en stor glädje för honom att söka grubbla ut varför den gamla röda trästaden inte hade brunnit upp så som alla andra röda trästäder i detta land. Likaså hade han undrat över hur länge de lutande husen vid kanten av gruvan skulle kunna komma att bli stående. Han hade funderat på den stora stöten, den ofantliga öppningen i jorden mitt i gruvfältet, och flugit ner till dess botten för att undersöka hur detta väldiga tomrum hade uppkommit. Han hade fallit i förundran över de branta högar av slagg som stod runt omkring stöten och gruvhusen och omgärdade dem som murar. Han hade sökt förklara för sig vad den lilla signalklockan som slår ett kort, dystert, ljudande klämtslag, bang, med jämna mellanrum hela året, vad den hade att säga. Och först och sist hade han undrat hur det kunde se ut nere under jorden, där kopparmalmen hade brutits i många hundra år och marken var så full av gångar som en myrstack. När det äntligen hade lyckats Bataki att få någorlunda god reda i allt detta, svävade han bort till den hemska stenöknen för att tänka efter varför det inte växte gräs mellan stenblocken, eller också begav han sig ner till Tisken. Denna sjö ansåg han för den underbaraste som han någonsin hade råkat på. Hur kunde det komma sig att den var alldeles utan fisk och att dess vatten ibland, när det var upprört av storm, blev alldeles rött? Det var så mycket besynnerligare som en gruvbäck som föll ut i sjön hade blänkande klargult vatten. Han undrade på spillrorna efter förstörda byggnader som låg kvar på stranden och på det lilla stället Tisksågen som kunde ligga där omgiven av gröna trädgårdsland och överskuggad av träd mellan den öde stenöknen och den besynnerliga sjön. Det året då Nils Holgersson for med vildgässen genom landet stod ännu på stranden av Tisken ett stycke ovanför staden ett gammalt hus som kallades Svavelkoket. Därför att där bereddes svavel ett par månader vartannat år. Det var ett gammalt ruckel som hade varit rött men som småningom hade blivit brungrått. Det hade inga fönster utan bara ett par gluggar som var stängda med svarta luckor. Och det stod nästan alltid mycket väl tillbommat. In i detta hus hade Bataki aldrig kunnat kasta en blick. Och det väckte därför hans undran mer än något annat. Han hoppade omkring på taket för att finna ett hål. Och han satt ofta uppe i den höga skorstenen och kikade ner genom den trånga öppningen. En dag så råkade Bataki mycket illa ut. Det hade varit starkt blåst. En liten glugglucka på det gamla svavelkoket hade kastats upp. Och Bataki hade passat på att flyga in genom gluggen för att se in i byggnaden. Men knappt var han inkommen, förrän luckan slog igen bakom honom och Bataki var instängd. Han väntade att vinden skulle kasta upp luckan på nytt, men detta tycktes den inte alls ämna sig göra.
Det föll rätt mycket dager in i byggnaden genom springor i väggarna. Och Batakika hade åtminstone den glädjen att kunna få reda på hur det såg ut där inne. Det fanns ingenting annat än en stor ugn med ett par inmurade grytor. Och detta såg han sig snart nöjd på. Men när han ville ut igen visade det sig att det alltjämt var omöjligt. Vinden ville inte kasta upp luckan. Inte en enda glugg eller dörr stod öppen. Korpen befann sig helt enkelt i ett fängelse. Bataki började skrika på hjälp och höll i därmed hela dagen. Det finns väl knappt några djur som är så ihärdiga att föra oväsen som korpar. Och det blev snart bekant vida omkring att han hade råkat i fångenskap. Den gråstrymmiga katten från Tisksågen var den första som fick reda på olyckan. Han talade om den för hönsen och de ropade ut den till förbiflygande fåglar. Snart var den känd av alla Falustads kajor och duvor och kråkor och sparvar. De flög genast bort till det gamla svavelkoket för att ta närmare reda på saken. De kände ett mycket stort medlidande med korpen, men ingen av dem kunde hitta på något sätt att hjälpa honom. Helt plötsligt ropade Bataki till dem med sin skarpa vresiga röst. Tyst ni där ute och hör på mig. Eftersom ni säger att ni gärna vill hjälpa mig, så far ut och ta reda på den gamla vildgåsen Akka från Kebnekaise och hennes flock. Jag tycker att de borde finnas i Dalarna den här tiden på året. Tala om för Akka hur det står till med mig. Jag tror att hon för med sig den enda som kan hjälpa mig. Agar, sändeduva, som var den bästa budbäraren i hela landet, träffade vildgåsflocken borta på Dalälvstranden. Och när skymningen inbröt kom hon och Akka farande och slog ner framför svavelkoket. Tummetott satt på Akkas rygg, men de andra reskamraterna hade de lämnat på en holme i Runn. Därför att Akka ansåg att de skulle ha gjort mer skada än gagn om de hade kommit med till Falun. När Akka hade rådfört sig en smula med Bataki tog hon Tummetott på ryggen och for bort till en gård som låg alldeles i närheten av svavelkoket. Hon for sakta fram över trädgården och björkhagarna som omgav det lilla stället. Allt under det att både hon och pojken stirrade neråt marken. Det märktes att här fanns barn som hade sina lekar utomhus. Och det dröjde inte länge förrän de hittade vad de behövde. I en liten glad vårbäck slamrade en rad av små hammarverk. Och där i närheten fann pojken ett stämjärn. På ett par bockar låg en halvfärdig kanot och bredvid den hittade han en liten bunt segelgarn. Med detta for de tillbaks till svavelkoket. Pojken fäste snöret kring skorstenen, släppte ner det i det djupa hålet och hålade sig ut för det. Sedan han hade hälsat på Bataki som med många vackra ord tackade honom för att han hade kommit började han att tugga ett hål i väggen med stämjärnet. Svavelkoket hade inga tjocka väggar men pojken fick med varje hugg bara lös ett spån så litet och tunt som en råtta lika väl hade kunnat gnaga loss den med sina framtänder. Det var tydligt att han skulle nödgas arbeta hela natten och kanske längre än då innan han fick ett så stort hål att korpen kunde tränga igenom det. Bataki var så ivrig att bli fri att han inte kunde sova utan stod bredvid pojken under arbetet. I början var pojken mycket flitig men om en stund så märkte korpen att huggen kom med allt längre mellanrum och att till sist upphörde de alldeles. Du är visst trött, sa korpen. Du orkar kanske inte arbeta längre. Nej, inte är jag trött, sa pojken och tog åter upp järnet. Men jag har inte sovit ordentligt en natt på aldrig så länge. Jag begriper inte hur jag ska kunna hålla mig vaken.
Nu gick arbetet raskt undan en stund, men så kom huggen med allt längre mellanrum. Korpen väckte pojken på nytt, men han förstod att han inte kunde hitta på något sätt att hålla honom vaken. Då skulle han få stanna där han var, inte bara den natten utan hela nästa dag också. Det kanske gick bättre att arbeta ifall jag talade om en historia för dig, sa han. Ja, det kunde ju vara en möjlighet, sa pojken. Men på samma gång gäspade han och var så sömnig att han knappt kunde hålla fast verktyget. Jag ska säga dig, tumme tot, sa Bataki, att jag har haft ett långt liv på jorden. Jag har råkat ut för både ont och gott, och flera gånger har det hänt mig att jag har hållits fången av människorna. På så sätt har jag lärt mig att inte bara förstå deras språk, utan jag har också inhämtat mycket av deras lärdom. Och jag vågar påstå att det inte finns en fågel till i landet som har så bra reda på dina stamfränder som jag. En gång satt jag i bur många år i rad hos en bergmästare här i Falun. Och det var i hans hus som jag fick kännedom om det som jag nu ska berätta för dig. För länge i världen sedan bodde här i Dalarna en jätte som hade två döttrar. När jätten blev gammal och kände att han skulle dö kallade han döttrarna till sig för att dela sina egendomar mellan dem. Hans förnämsta rikedom bestod av några berg som var fulla av koppar, och dessa ville han skänka till döttrarna. Men innan jag lämnar er arvet, sa han, måste ni lova mig att om någon främling skulle råka upptäcka era kopparberg så ska ni slå ihjäl honom innan han hinner visa sitt fynd för någon annan. Den äldste av jättedöttrarna var grym och vild, och hon lovade utan tvekan att lyda faderns vilja. Den andra hade ett mera milt sinnelag, och fadern såg att hon betänkte sig innan hon gav löftet. Därför lämnade han henne bara en tredjedel av arvet, medan den äldsta fick jämt dubbelt så mycket som hon. Dig vet jag att jag kan lita på som om du vore en karl, sa jätten, och därför ska du få brorslotten. Strax därefter dog gammel jätten, och långa tider framåt var båda döttrarna lika noga med att hålla löftet. Det hände mer än en fattig vedhuggare eller jägare att han fick syn på kopparmalmen som på flera håll låg uppe vid bergytan, men knappast hade hunnit hem och tala om vad han hade sett förrän han träffades av en olycka. Antingen störtade en torrfura över honom, eller också råkade han ut för ett bergras. Han fick aldrig tid på sig att visa en annan var skatten var till finnandes i vildmarken. På den här tiden var det bruk överallt i landet att bönderna om somrarna sände sina kreatur på bete långt in i skogarna. Valjonen följde med dem för att ta vara på mjölken och göra ost och smör. För att folk och bostad skulle ha någon tillflykt i vildmarken röjde bönderna upp en liten plats i skogen och byggde där ett par små stugor som de kallade för färbodar. Nu hände det sig att en bonde som bodde invid Dalälven i Torsång socken hade sina sommarbodar vid stränderna av sjön Runn, där marken var så stenbunden att ingen hade försökt sig på att odla den. En höst begav sig bonden med ett par klövjehästar bort till färbovallen för att hjälpa till att föra hem kreaturen, smörbyttorna och ostarna som de hade gjort under sommaren. När han skulle räkna boskapen råkade han märka att en av bockarna var alldeles röd om hornen. Vad är det för horn som kårebocken har fått, sa bonden till vallkullan. Jag vet inte jag, svarade hon. Han har kommit hem med röda horn var kväll i sommar. Han tycker nog att det är grant. Jag så tror du det, sa bonden. Han har sitt lynne för sig, den här bocken. Och om jag skurar den röda hornen så går han genast och skaffar dit nytt. Skura då av rödfärgen än en gång, sa bonden. Så får jag se hur han bär sig åt. Inte förr
hade bocken fått hornen skurade än han sprang till skogs. Bonden följde honom och när han hann upp bocken stod denne och gned hornen mot några stenar som var röda. Bonden tog upp stenarna, smakade och luktade. Han trodde sig förstå att han hade råkat ut för någon slags malm. Medan han stod där och funderade kom ett stenblock rullande ut för en brant tätt bredvid honom. Bonden sprang åt sidan och räddade sig. Men bocken Kåre kom rätt under blocket och blev ihjälslagen. När bonden tittade uppåt branten såg han en stor stark jättekvinna som var i färd med att rulla ner ännu ett stenblock mot honom. "Hur tar du dig till?" ropade bonden. "Jag har varken gjort dig eller någon av de dina något ont." "Nej, det vet jag nog," sa jättekvinnan. "Men jag måste slå ihjäl dig därför att du har upptäckt mitt kopparberg." Detta sa hon med bedrövad röst som om hon var ganska motvillig att döda honom. Och härav fick bonden mod att ge sig i tal med henne. Då berättade hon honom om gammeljätten, om löftet som hon hade gett och om systern som hade fått brorslotten. Så led åt att slå ihjäl alla de oskyldiga stackare som finner reda på mitt kopparberg, sa hon, att jag önskar att jag aldrig hade tagit emot arvet. Men vad jag har lovat, det får jag hålla. Därmed började hon återbända på stenblocket. "Ha inte för bråttom," sa bonden. "Inte behöver du slå ihjäl mig för den där löftets skull. Det var inte jag som fann reda på kopparn, utan det var bocken, och honom har du redan dödat." "Menar du att jag kunde slippa med det?" sa jättedottern och blev tveksam. "Ja, det menar jag visst," sa bonden. "Du har hållit ditt löfte så väl som någon kan begära." Och han talade så förståndigt med henne att han fick behålla livet. Bonden for nu för det första hem med korna. Sen vandrade han neråt bergslagarna och lejde sina drängar som förstod sig på bergshantering. Dessa hjälpte honom att ta upp en gruva på det ställe där bocken hade mist livet. I början var han rädd för att bli dödad, men det förhöll sig nog så att jättedottern hade tröttnat på att vakta sitt kopparberg. Hon ofredade honom aldrig. Malmådan som bonden hade upptäckt gick fram i själva bergsytan så att den var varken svår eller besvärligt att bryta malmen. Han och drängarna släpade fram ved ur skogen, la upp stora bål på malmberget och tände på. Då sprack stenen sönder av värmen så att de kunde komma åt malmen. Därpå lät de malmstyckena gå igenom den ena elden efter den andra tills de fick fram den rena kopparn och hade skilt den från slaggen. Förr i världen använde folk nästan ännu mera koppar till dagligt bruk än de gör nu för tiden. Den var en eftersökt och nyttig vara. Och bonden som ägde gruvan blev snart stormrik. Han byggde sig en stor präktig gård i närheten av gruvan och kallade den Kårarvet efter bocken. När han red till gudstjänsten i Torsång var hans häst skodd med silver. Och när hans dotter skulle fira bröllop lät han brygga öl av 20 tunnor malt och steka 10 stora oxar på spett. På den tiden så brukade folk för det mesta hålla sig stilla var och en i sin landsända. Och nyheter blev inte så lätt kringförda som nu. Men ryktet om en stor koppargruva hade blivit funnen nådde ändå fram till många människor. Och de som inte hade bättre att göra gav sig åstad uppåt Dalarna. På Kårarvet blev alla fattiga vandrare väl mottagna. Bonden tog dem i sin tjänst och gav dem god lön och lät dem bryta malm åt honom. Det fann nog och övernog av malm och ju flera tjänare han kunde sätta till arbetet desto rikare blev han. Men en kväll lär det ha hänt att 4 raska karar med bergsmanshacka på axeln kom vandrande till Kårarvet. De blev väl mottagna som alla andra
Men när bonden frågade om de ville arbeta hos honom sa de tvärt nej. Vi tänker bryta malm för egen räkning, sa de. Det är väl ändå så att det här malmberget är mitt, sa bonden. Vi tänker inte bryta i din gruva, svarade de främmande. Berget är stort och det som ligger fritt och ohägnat i vildmarken har vi lika mycket rätt till som du. Mer blev det inte talat om detta och bonden fortfor att visa gästfrihet mot de nykomna. Tidigt nästa dag gick de ut för att arbeta. Fann kopparmalm ett stycke längre bort och började bryta den. När de hade hållit på några dagar kom bonden till dem. Det är gott om malm här i bergen, sa han. Ja, det vill mycket folks arbete till innan den här skatten är lyftad, svarade en av de främmande. Det förstår jag nog, sa bonden. Men jag tycker ändå att ni borde ge mig skatt av den malm som ni bryter. Därför att det är min förtjänst att det kan drivas bergshantering här. Nu förstår vi inte vad du menar, sa karlarna. Jo, jag har frigjort berget genom min klokhet, sa bonden. Och berättade för dem om de båda jättedöttrarna och om brorslotten. Kararna hörde noga på detta men de tycktes fästa sig vid annat i berättelsen än bonden hade väntat. Är det säkert att den andra jättekvinnan är farligare än den som du råkade ut för, sa de. Jag tror inte att hon skulle visa er mycket förbarmande, svarade bonden. Därmed lämnade han dem men han höll ögonen på dem och om en stund såg han att de upphörde att arbeta och vandrade inåt skogen. När folket satt vid kvällsvarden vid kårarvet den dagen hördes ett förfärligt tjut av vargar upp borta från skogen. Mitt ibland vilddjurens tjutande göd människoskrik. Bonden reste sig genast men drängarna tycktes inte ha lust att följa honom. Det kan vara gott nog åt det där tjuvpacket att bli rivet av vargarna, sa husfolket. Nog ska vi bistå dem som är i nöd, sa bonden och gick ut med alla sina 50 drängar. De fick genast syn på en förfärligt stor skala vargar som tumlade om varandra och rev och slet om ett byte. Drängarna jagade bort dem och fann då på marken 4 människokroppar som var så illa medfarna att de inte skulle ha förstått vilka det var om de inte hade sett 4 gruvhackor som låg bredvid dem. Efter det förblev kopparberget i en mans ägo, ända till bondens död då det övertogs av hans söner. Dessa arbetade gemensamt i gruvan, men den malm som hade blivit upptagen under ett år delade de i högar, kastade lott om dem och smälte sedan fram kopparn i var sina ugnar. Det blev alla mäktiga bergsmän och byggde sig stora och ansenliga gårdar. Och efter dem tog deras arvingar fatt på arbetet, öppnade nya gruvschakt och ökade malmbrytningen. År för år växte gruvan i betydenhet och allt fler bergsmän fick del i den. Somliga bodde helt nära den, andra hade sina gårdar och hyttor runt om i trakten. En mäktig bygd uppstod och denna kallades Stora Kopparbergs bergslag. Nu är att märka att den malm som låg så till att den kunde brytas uppifrån som man bryter sten ur ett stenbrott började ta slut. Och gruvarbetarna blev tvungna att söka malmen djupt under jorden. De måste genom trånga schakt och långa slingrande gångar arbeta sig in i jordens mörka innandömen för att lägga sina eldar där och spränga sönder berget. Det är alltid ett tungt och svårt arbete att bryta berg och därtill kommer pinan av röken som inte kunde leta sig ut i luften och svårigheten att frakta malmen på branta stegar upp till jordytan. Och ju längre neråt djupet de trängde desto farligare blev brytningen. Ibland kom starka vattenströmmar frambrusande ur en vrå av gruvan. Ibland hände det att taket i gruvgångarna störtade in över gruvdrängarna. Detta gjorde
att arbetet i den stora gruvan blev så fruktad att ingen ville ägna sig däråt av fri vilja. Då erbjöds livsdömda förbrytare och män som strök omkring fredlösa i skogarna och att de skulle få tillgift för sina brott om de ville bli gruvarbetare i Falun. Och imorgon fortsätter vi att ta reda på mera om Falu koppargruva. Vi kanske får höra lite grann om Falu rödfärg också. För den kommer från koppargruvan i Falun. Det kan jag berätta idag redan. Mossa mossa på er alla människor.